Ja, syftet har varit gott och visst låter det bra att EU nu skapar ordning i den digitala världens Wild West. Och ja, man kan kalla det ordning, men i praktiken är det snarare en gigantisk och komplex digital byråkrati som snart kommer kräva nya regleringar. När i historien har massiv byråkrati lett till mer dynamik, innovation och tillväxt? Mig veteligen aldrig. Tvärtom, massiv administration gynnar i slutändan myndigheter och storföretag som har råd att anpassa sig. Men det största problemet här är såklart att yttrandefriheten med den här lagstiftningen kommer inskränkas ytterligare. Vår grundlagsfästa frihet kommer nu ligga i händerna, inte bara på big tech utan också på utsedda nätpoliser, så kallade trusted flaggers. När vår yttrandefrihet istället endast borde vila på demokratiskt stiftade lagar, offline som online. Lagarna finns. Det är framförallt en anpassning av våra domstolar till den digitala världens hastighet vi behöver. Inte mer byråkrati och godtycklighet. Tack så mycket.